Göteborgs moské har på sin hemsida en avdelning som heter Om islam. Och där länkar man till hemsidor som förklarar vad som gäller inom religionen. Till exempel den svenskspråkiga New Muslim Guide. Här finns allt du behöver veta uppdelat efter ämne. Till exempel kan du under avsnittet Din rening få lära dig att inte uträtta dina behov offentligt och att uttala rätt besvärjelser före och efter. I avsnittet Mat och dryck får vi lära oss att alkoholhaltiga drycker leder till straff efter döden, vilket således egentligen inte borde vara något nämnvärt problem. Men riktigt intressant blir det när vi tittar under kategorin Din familj. Bland matnyttig information som till exempel du ska ha sex med alla fruar lika ofta hittar vi även den här intressanta lilla detaljen. En muslimsk kvinna ska vara lyhörd för sin makes sexuella behov och rekommenderas att göra sig fin för honom. Om hon avvisar hans legitima sexuella närmanden begår hon en synd såvida det inte finns något giltigt skäl, såsom att menstruera, att ta igen en obligatorisk fasta som hon är skyldig sedan tidigare eller vara sjuk. Enligt svensk lag är det precis tvärtom. Det finns inget krav på att ha sex oavsett om man är gift eller inte. Det måste finnas en ömsesidig överenskommelse varje gång. Om den ena inte vet att den andra ger sig in i en aktivitet endast av fri vilja, gör sig personen skyldig till oaktsam våldtäkt, vilket är ett brott.